Marie Göranssons nya ord om Jan Malmsjö, starka oron för döden. Marie Göransson känner stark oro för att dö. Nu delar hon med sig om känslorna över att åldras och hur det varit att dela nästan hela livet med Jan Malmsjö. Den mesta tiden har gått, det är jobbigt tycker jag. För jag älskar att leva, säger Marie Bianca. Marie Göransson, 80, och Jan Malmsjö, 91, har varit gifta i snart 50 år. Deras kärlekssaga började på scenen när de träffades i Vilgot Sjömans föreställning Pojken i sängen 1969. Sedan dess har de delat mer än halva livet tillsammans och att åldras är något som skrämmer Marie. Marie Göranssons stora oro inför döden, berättar själv. Under en intervju med Bianca Ingrosso, 28, i tv-programmet Bianca berättar hon nu om oron kring att dö. Inte så att jag går omkring och är rädd, men jag har mina barnbarn som jag vill se uppåt i åldrarna. Jag har mina barn och jag har mycket vänner, då tänker jag att det är ju inte lång tid kvar. Det är ju inte det va, säger Marie och fortsätter. Jag kanske inte dör imorgon, eller i övermorgon. Jag kanske blir 95, men om man räknar så vet man ju att det mesta har jag gjort. Den mesta tiden har gått, det är jobbigt tycker jag. För jag älskar att leva, jag älskar livet även om det varit tufft och jobbigt. Marie Göranssons nya ord om Jan Malmsjö, får leva på våra goda minnen. Vidare frågar Bianca om Maries äktenskap med Jan varpå hon avslöjar att paret har något stort att fira. Vi har varit tillsammans sedan 1970. Imorgon så ska vi fira för jag har nu äntligen fått en vigselring nu äntligen av honom. Jag har haft en annan som jag tappade, det här är en ring som han har gjort om som har varit hans. Så den hämtade vi ut igår, så vi ska fira med krabba och champagne imorgon. Marie avslöjar även vad hon tror nyckeln till det långa äktenskapet är. Det är en kemi från början, om det är en riktig passion, det tror jag är riktigt viktigt. Man ska inte börja lite halvkär, det ska vara en explosion och den ska vara ett tag helst. Så varje gång det sviktar eller blir lite jobbigt då ska man minnas explosionen för då håller det, säger Marie och fortsätter. Nu är vi så gamla så nu får vi leva på våra goda minnen, men man kan vara gullig mot varandra ändå. Jag har tänkt genom åren att det var ju då jag mötte honom, nej nu kan jag inte vara förbannad längre och så blir jag trevlig.